jag ska framföra en protest, en allvarlig framförd protest. För jag vill inte gå med stavar i Hagaparken. Jag vill inte bli en vandrande pinne och sluta mina dagar i terrarium. Och jag som är från Jämtland vill väl inte se ut som jag vore frånåkt mina skidor och nu i rasande fart försöker hinna i fatten. Vilken arvsyn har fått min generation att så manipulera, så meningslöst men så målmedvetet i expressfart staka sig fram som vore de på jakt efter något förlorat. PR-personen i sportaffären säger med sitt förvindligaste leende att det är bra för kassan om man blir frisk av det. Men det ser sjukt ut. Jag ligger på morgonen och läser Dagens Nyheter som vanligt. Och få se en annons där det står att man kan åka in till Sveavägen. För där håller de på med någonting som heter Poetry Slam. Och man kan ta med sig dikter och komma dit och tävla eller läsa. Jag hade aldrig hört talas om Poetry Slam. Det här är bara 4 år sedan. Och jag får in där på Mumba. Jag blev övertalad att läsa. Och så vann jag. Jag gick till final. Och då, sen blev jag fast. Ja, så började det. Ja, det har jag verkligen. Och sen har då följt de 4 roligaste åren av mitt liv. Roligaste, inte bästa, men roligaste åren i mitt liv. Det är med det här med poesi. FRA, hörru, kom inte och snacka med mig om något FRA. Du skulle ha varit med hemma i byn på 30-talet, du Mikael Odenberg, som pratar om personlig integritet. Hör du, på 30-talet var varenda by i hela Jämtland övervakad. För telefonstation låg mitt i byn och där satt fru Malander och övervakade vartenda samtal. Snack om signalspaning. Vi har ju varit med i 3 SM nu under de här åren. Nej, ja. Nu har jag slutat därför att det är för ansträngande för mig på grund av min ålder helt enkelt. Nej men jag tycker det är så naturligt att jag har ju 4 barnbarn och barnbarnsbarn. Jag vet ju att precis hur det är tänkt att livet ska gå vidare. Nej, men jag tycker att det är helt naturligt. Men jag vill inte att leva för länge. Jag tycker att vi är alldeles för många som lever för länge nu. Och då säger de ju att man har fått några år gratis. Alltså, man har fått några år extra. De tycker jag man ska ha när man är 30-40 år istället. Inte nu behöver man väl inga år extra. Du skulle behöva några extra år, eller hur? Och ni... Ni kan få ut av mig. Ja, eller hur? Ja, det är ju nu så behöver man väl inga extra år. Därför att man ser sämre, man hör sämre. Det är inget, alltså, man får ju vara en fantastisk kropp man har fått. Jag har gått på mina ben sedan jag var 1 år gammal, säkert. Ja, är det inte konstigt att kroppen håller? Va? Tycker ni inte det? Om jag lyfter handen behöver jag inte tänka, nu ska jag lyfta. Alltså hjärnan fungerar ju. Det är ju inte klokt. Hjärtat har slagit i 85 år. Även när man är foster slår hjärtat. Ja. Är inte det otroligt? En pump som håller på så där. Köp en sån där, vad heter det, en maskin i köket. Den håller kanske 15 år. Ja. Högst, då är den ju väldigt gammal. Ett kylskåp eller en elvisp. Men hjärtat, det håller på och slår och slår och slår. Jag tycker jag är märkligt. Ja, men sen när det slutar att slå, då ska jag dö. Då ska jag lägga mig ner. Men du känner dig nöjd med livet? Ja. Det är klart jag gör. Men man kan ju inte ångra någonting, för det hjälper ju inte. Så det har jag slutat att göra. Helt och hållet.